Ingen tid att förlora. Var är mitt te? Åh, vad spännande! Jag skapar några frågor baserade på ett formulär som jag skapade. Mycket bra, mycket bra. Fortsätt. Nästa! Jag vill att Frankies nya look ska vara spännande, rolig och modig. Ser inte hur. Pips quick, skaffa en modell, tack. En modell? Hallå? Wow, underbart. Inte helt rätt. Perfekt, namnams, får det att hända. Ett vinnande leende är så viktigt i TV. Större. Ännu större. Jag känner inte ansiktet. Perfekt. Frankie, behöver inte du träna på din flip? Vi har inte tid med det. Förresten så har hon redan skateboard-gigget. Jag vet inte, Pipsqueak. Chunk verkar veta vad han gör. Au! De här är ju trasiga. Pipsqueak, älskling, kan jag få ett nytt par på en gång? Det här är så kul! Säg efter mig. Ta bussen till Paris och bjussa på sparris. Jag gillar inte sparris. Inte? Har jag fel formuleringar? Tack så lite mediaträning! Mrs. Squiggles testfrågor, tack! Om du har 6 deciliter vänskap och tar bort 2, hur mycket gullegull är det kvar då? Ja. Nästa fråga! Om världsfreden åker tåg i 80 km i timmen... De frågorna är för svåra! Få se nu. Jag vet. Vilken är din favoritfärg? Röd! Vi har en hel del att göra. Åh. Va? Röd är ju Frankies favoritfärg! Mrs. Squiggles, tavlan om jag får be. Bara 11% av flickor mellan 6 och 8 väljer röd som sin favoritfärg. Grönt har ökat till 18% men beräknas öka ännu mer. Då Frankie, ska vi rida på den gröna vågen eller? Ja! Till grönt! Action AB presenterar den nya Frankie! Hurra! God afton, fröken. Jag är Mr. Squiggles. Mr. Squiggles, det är jag, Frankie. Åh, så intressant. Jag har en bekant som heter Frankie. Frankie, det har gått för långt. Du ser, det liksom... Ja, verkligen löjlig. Utan din nya cowboyhjälm, Mrs. Squiggles? Ja, här. Va? Ja, det börjar bli lite trångt här inne.